Välkomna till eh, EFN här på morgonkvisten. Vi ska intervjua Gustav Salford från Elekta som precis har lämnat sitt andra kvartal. Välkommen, Gustav. Stort, Stort. Uh, tack, uh, Kelly. Hey. Hej. Ja, men hej. Hey. Kul att ha dig här. Eh, jag tänkte lite snabbt bara, skulle du vilja summera höjdpunkterna i kvartalet? Det är ju ett lite svagare kvartal än väntat, men förklara gärna vad som har gått bra. Absolut, det gör jag gärna. För att uh, Elekta rapporterar nu på morgonen sitt andra kvartal. Vi rapporterar ett kvartal där vi har jobbat mycket med produktlanseringar. För vi har ju fått ut våra nya strålkanoner och linjäraktorer som heter Elekta Ivo och också en mjukvarusvit som heter Lekta One Planning. Så det tog nu till den amerikanska marknaden, vilket var ett väldigt positivt. mottagande. Så Det har vi fokuserat mycket på. Ett annat fokusområde har varit att leverera till den ukrainska marknaden. Våra och installera dem. Och Det har vi verkligen tryckt på här i andra kvartalet. och väldigt positivt att vi nu kan erbjuda cancervård till en miljon cancerpatienter i Ukraina, men jag också självklart fortsatt med att, att jobba med lönsamhetsförbättringar, för där måste vi få upp vår lönsamhet framöver. Det är kostnadsreduktionsprogram, det är prisförbättringar genom hela portföljen också med de här nya produktlanseringarna. Och Vi har också jobbat mycket med vår produktivitet och våra kostnadsbesparingsprogram. Så Det skulle jag säga är de stora, stora områdena vi har jobbat här med i kvartalet. Precis, och du, du säger ju att eh, ni har skickat det här till Ukraina och ska hjälpa, men samtidigt så skriver ni i rapporten att ni, det är svagare i Europa, det är svagare i Latinamerika, eh, men det syns en ljusning i Kina, verkar det som. Skulle du vilja berätta lite mer om det? För ni har ju ett nytt samarbete där med Ansheng bland annat, som, under kvartalet, som jag skulle vilja höra mer om. Kina har ju varit extremt mycket fokus på, med all rätt. Det är Elektas andra största marknad. Vi har en väldigt stark position där. Så att Jag var mycket i Kina här under kvartalet och jag, vi ser att ordrarna har kommit tillbaka. Vi har stark orderingång. Vi ser mycket aktivitet på de publika inköpsprocesserna, vilket är en positiv signal. Sen har vi under senaste året, åren tagit installationen från vår backlog och installerat det på kinesiska sjukhus. Och nu fyller vi då återigen på eh, vår backlog och vi ser fram emot att installera mer projekt speciellt mer mot andra, alltså Q4 -an av det här fiskala året. Så att Man känner att Kina håller på att komma igång igen. Det är mycket stimulansåtgärder, eh, men det kommer ta ett tag och det är lite svårt att se om exakt hur det kommer spela ut här de eh, två kommande kvartalen. Men vi ser en återhämtning där i andra halvan, skulle jag säga. Det är lite så som ni har guidat tidigare också. Då. Mm. Eh, jag tänker Mexiko även. Där har ni ju också knutit ett nytt partnerskap. Eh, där skulle jag vilja höra mer, eh, framförallt kring just att ni levererar med linjäracceleratorer, Det är knivvar mm. och mjukvara. Eh, vill du berätta mer om det? Hur viktigt och värdefullt det här är för er? Absolut. I några marknader som har gått väldigt bra här sista året och vi ser väldigt mycket aktivitet... Vi kan ta Mexiko, vi kan nämna Indien där det är ett stort, stort behov av cancervård. I vissa av de här marknaderna har de bara en eller mindre linjäracceptatorer per miljon invånare. Om man tar Europa, så är vi uppe på 6–7 och USA är över 10. Så Det finns ett enormt behov, och vi är där både på den publika och privata sidan och installerar de här cancervården i klinikerna. Och Det kommer vi fortsätta med. Så att jag ser framför mig här att Mexiko kommer fortsätta att investera i den här den cancervården tillsammans med marknader som Indien, eh, om man tar Indonesien, Vietnam, Filippinerna. Den typen av marknader ser vi ett enormt behov av och en investeringsvilja. Och Det får mig osäkt att tänka på att eventuellt så är det ju så att det är lägre marginaler där borta och då tänker jag att ni har något lite lägre justerad bruttomarginal i kvartalet och där skriver du att det är på grund av lägre försäljning och på grund av en blandad produktmix. Vill du förklara mer, vad är det som i produktmixen inte har funkat? Absolut. Att det som påverkar kvartalet om man jämför mot föregående år det är några faktorer. Det är ju att det, den totala försäljningen är lägre speciellt på vad vi kallar för solution-delen. Eh, servicen håller uppe med 4 vi ser också när vi nämner en marknadsmix där vi installerar till exempel då Ukraina, verkligen jobbat för att få in de här maskinerna i Ukraina och installera dem. Det får en viss påverkan på marginalen i kvartalet. Och sen får vi inte glömma valutan. Vi ser ju stora valutarörelser och vi har ungefär 90 bas, baspunkter som påverkan på marginalen här på bruttomarginalsnivå i kvartalet. Så det är de tre stora faktorerna som väger ner bruttomarginalen. Ja men tack. Jag, jag förstår. Samtidigt så... En annan sak som jag har funderat över är era gamla Linux, där eh, de som inte är äldre än sex år, där kan man ju uppdatera mjukvara mm. Mm. Eh, enbart. Och då tänker jag, finns det en risk att man endast uppdaterar mjukvaran och inte införskaffar nya evos? kan det vara så att, eh, eftersom det ena ersätter det andra i stort sett, förstår jag det som. Att de som eh, vi har ju en fantastisk inställd bas om vi tar linjära acceleratorer på mer än 5000 enheter som växer i någonstans 3-5 4 5 procent per år, något sånt där vilket är en positiv att vi adderar kapacitet. och Det är därför vi nu också uppnår 300 miljoner. att Vi har gett access till 300 miljoner människor i speciellt emerging markets till strålterapi. Men om tar, då har vi den installerade basen och den kan vi göra extremt mycket med. och Det du nämner nu, det är att vi kan uppgradera den, del av den i alla fall, det som är från sex år till noll år, så att säga, med den nyaste teknologin när det gäller både bildtagning, som är extremt viktigt i det vi håller på med, att man tar bilder av eh, tumörer i kroppen och behandlar dem på bästa möjliga sätt, men också en fantastisk utveckling där det gäller eh, hur man behandlar tumörerna med mjukvara, hur man mäter dem, hur man ser till att det är rätt stråldos och det är det vi kallar för adaptiva behandlingar. Så då kan vi ta det och sälja in det till den installerade basen. Men jag ser ingen risk med att det skulle ta en, bort annan typ av försäljning. För när en, ja, den här typen av maskinen kommer till ungefär 10-12 år då byter man ut den till nyare variant, för då kommer hårdvaran behövas bytas ut. Men vi har ju då en eftermarknadsmöjlighet att sälja på mjukvara, bildtagning på den existerande ja, installerade basen, vilket är väldigt positivt för tillväxt, kundnöjdhet och bättre marginaler. Det låter bra. Eh, en, fråga till är, eller en avslutande fråga egentligen. Det är att ni har ju väldigt mycket negativa eh, rekommendationer när man tittar på de utländska bankerna, om man jämför mot de svenska. Har ni någonstans reflekterat internt på vad det kan bero på att den utländska bilden av er är svag? Det stämmer som du säger, om tittar Om vi säga London mot Stockholm... så på, om man tar Den genomsnittliga rekommendationen är ju mer negativ från Londonbankerna än från Nordenbankerna. Jag tror, vi har ju jobbat mycket här i Stockholm. Vi, det är vår hemmamarknad. Vi har stå, ungefär 50 av vårt ägande är från svenska eh, aktieägare. Vi har nu gjort en stor aktivitet för att jobba mer mot London, mot de bankerna. Vi kommer fortsätta med det, därför att vi tror ju väldigt mycket på att det vi håller på med, med cancervård, radioterapi, extremt stort behov stora investeringsmöjligheter framöver för sjukvårdssystemen och där vill vi vara. och den, den, den bilden och det caset vill vi ju jobba mycket mot London för att få med dem på det caset och se den värdepotentialen vi själva ser och jag tror i större utsträckning Stockholmsbankerna ser att vi kan driva på den framöver också. Så det, det ligger på oss att förändra den synen och det jobbar vi hårt med. Och jag ska till London här ikväll så att eh, jag kommer fortsätta jobba på det imorgon också. Härligt! Då önskar jag dig en trevlig resa, Gustaf. Och tack snälla för att du tittade in hos oss här på EFN. Stort tack för att jag fick komma. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Ja, tack snälla du också som tittat. Eh, vill du se fler vd-intervjuer så har du dem på e5.se. Tack så mycket. Det här är en podd av EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Leo Lagerkrans.